Hej vloggen. Hej vloggen. Hur är läget? Det är bra. Hur är det själv? Jo men det är bra. Det är bra. Det är väldigt soligt idag. Ja, skönt. Det ska vi vara tacksamma för. Verkligen. Vi är på tomten idag. Ska du säga hej Valle? Valle? Ja. Ska du säga hej? Hej. Hej. Banka inte på bilen nu. Okej. Ja, bra. Där Livet ser ut och kör i snö. Du var ju köpt utstakningskäppar och grejer. Absolut. Kung du är mycket. Jag vet. Nej, jag tappade min banke. Nej, jag tar upp den. Här, ta på det. Hallå Mickis! Hallå! Vad gör du? Jag ska staka upp tomten. Ja, Eller vad säger man? jo, du sa helt rätt. Vi har inte gjort det än. Vi har inte riktigt sett var vi ska ha liksom, huset. Nej. Så jag tänkte att nu gör vi... Vi kommer inte kunna ha exakt, för vi vet inte exakta tomtgränser och sånt Nej. där. Men på ett ungefär, så vi ser ungefär vart huset ska stå. Ja, men precis Mickis. Bra, Och jag tänkte att det här är din uppgift. Du som är mattegeniet av oss. Har du mer ritningar? Nej. Nej. Skulle jag ha det? Nej, jag har den. Ja, Det är lugnt. Nu kör vi. Nu kör vi. Fick du inte med mig i ramling? Jag tror den är med. Valle. My man. Nu ska du köra. Banka på. Inte bilen. Mickis, vad tänkte du? Var börjar du mäta ifrån? Tomten börjar väl här? Ja, men ska du börja mäta på... Men vad ska jag mäta? Jag fattar inte. Jag tänker vi sätter väl dit en pinne först. Ja. Och så mäter vi väl från den. Ja, men var ska vi sätta ner pinnen då? Ja, men där huset ska vara. Var är huset då? Jag vet inte, här. Ja, men du måste ju mäta ut var huset är. Ja, men då får väl du göra det. Nej, men... Inte. Du måste vi måste ju hitta ungefär var vi tror att tomtgränsen är. Vi vet ganska exakt. Men jag vet inte, vad menar du med tomtgränsen? Ja, alltså var vår gräns går till den andra grannen. Alltså var är vår tomt? Men Var är börjar inte det där träden är? Nej, men jag går utan. Ja, typ. Ja. Lite längre. Jag tycker det är kul att göra det här med dig, Mickis. Ja, det förstår Tycker jag. du att det är kul eller är det bara jobbigt? Är det en tråkig grej att göra? Du är inte intresserad var huset ska stå? Eller? Jag är inte jätteintresserad av var huset ska stå. Det enda är väl Det att... måste det vara. Det är jättestor... Ja, men det här, ja. Prata om det där, ska vi gå? Ni är osköna mot oss. Ja. Men ni är väl less på det? Hörrni, shit vad kul det var med förra avsnittet. Ja. Alltså jag har fått så mycket input och tankar. Ja, jag med. Sjukt kul. Verkligen. Och det enda som jag kan tycka var att det var väldigt mycket lösningar, alltså så här, som man typ vill genomföra. Eller förstår du vad jag menar? Inte jättemånga. Nej, men en del. En Men del. vi... Prata, nu ska vi gå. Ja. Gå upp ni då! Fan, tappa tråden hela tiden med de här ungarna. Fan, man är hunsad alltså. Ja. Nej, men det jag skulle vilja säga är att det är många som ändå har en... Här sätter vi första då. Som Ja. sagt, det här lite på ungefär. Vi behöver inte vara så här super noga. Nej. 10 meter tror jag. Ja. Nu måste jag kolla kartan. Jo, men som jag sa där innan. Fan, jag vet. Så, Okej. har vi bråkat klart nu, Mickis? Nu är bråket klart nu. Nu kör vi. Okej, första pinnen. Vad har du mätt ut då? Där huset ska stå. Ja, i Ja. längden in på tomten. Exakt. Så 10 meter. Så det här borde vara ungefär... Är det garaget? Ja, exakt. Ja, här börjar liksom garaget. Jo, men det vi sa. Så jäkla roligt med folk som engagerar sig i planlösningar. Alltså förra avsnittet. Jag har så mycket bra input. Jag blev ju nästan så här: hallå, jag vill typ göra allt som ni säger. Så kände ju inte riktigt jag. Det var Nej. väldigt många som involverade sig i sovrumsplanet och hade Ja. massa idéer. Sen kan vi bara säga så här, alltså det optimala som vi hade velat ha
är ju såklart att ha sovrum liksom längst upp. Ja, precis. Vi hade ju planerat det sedan tidigare att ha liksom vardagsrumsplanet gå upp på baksidan och sen liksom ett högre hus med sovrummen längre upp. Men det var inte möjligt för oss att göra det. Så därför fick det bli så här. Annars hade vi haft liksom sovrummen vid altanen och bakgården. Exakt. Och det funkar inte. Men så självklart optimala hade varit att ha sovrummen längst upp. Ja. Det tycker vi också. För att berätta om problematiken kring det är att tomten smalnar av uppåt hit. Så skulle vi då välja att ha sovrumsplanet högst upp, skulle vi vilja ha huset så högt upp som möjligt. Men då skulle huset bli så smalt så att det liksom hade inte blivit bra. Nej, så nu sätter vi ändå huset ganska långt ner för att få det ganska brett. Och då för att få till någon typ av tillgänglig yta utanför, liksom någon sån här, där vi kan ha lite altanbygge och sånt där. Så och en studsmatta. En studsmatta, då blir det på baksidan. Exakt. Och för att ha access till det och göra hyfsat plant där uppe så vill vi ha att man går ut från ovanplanet. Exakt. Att det är liksom där man umgås. Så det kommer vi inte kunna ändra. Så att bära matkassar får vi dras med helt enkelt. Ja. Jag tror väl att tomtgränsen är här någonstans. Får brottas med grannen annars. Vad hade du för mått nu då? Så första pinnen ska vara här. Ja, precis. Fast i höjd med den då. Så dra upp den lite bara. Riktigt bra. Första pinnen. Snyggt, Mickis. Ja. Så nu behöver du egentligen bara dra... Är det 5 meter igen? Det är 8,90 då. Står vi här vid pinnen. Nu då? Nu ska vi uppåt. Nu ska vi uppåt. Hur långt? 12,3. Du kan ta upp. Så sätter jag den här då? Ja. Riktigt bra. Vad kul att många trevliga grannar kommer hälsa på oss. Eller hur? Med de barn. Ja, nya kompisar till dig. Ja. Det blir väl roligt. Träffa dem nästa gång då. Ja, det kan vi göra. Ja, men lite mer grejer som vi hade fått kommentarer på det. Det var ju en bra sak som jag hade redan tänkt på, men du hade inte riktigt tänkt på det. Men förvaringen i trapporna. Ja, det är inte jag tänkt på. Jag hade inte... Det är redan med, så det ska ni ha mer. Så det ska vi ha, ja. Det är ju spännande. Eller precis. Det är bra. Sen var det någon som kommenterade att det skulle bli ett väldigt mörkt rum som var tv-rummet där nere liksom. Men vi har ju... Valle? Pappa! Tänkte du slå mig nu med hammaren? Det får du inte göra. Hörru. Ja, vi ska upp där. Hade du kommit från min generation som såg Tom och Jerry, då hade du slagit mig redan. Jo, men då har vi vi har fönster från trappen och men från altanen. Om vi har fönster från trappan, är det fönster ner då? För om vi har förvaring under? Jag har inte riktigt satt den fönstersättningen, bara att vi har fönster där. Mamma! Pappa, mamma! Jag vill... Ja, nu kör! 4,70. Jag tänkte ju inte säga det här i kameran. Men, ja, du köpte för lite tejp. Jag köpte för lite tejp, så nu har jag varit och köpt mer tejp. Ja, hur kunde vi inte tänka på det? Jag vet inte. Nej, jag vet. Ni har varit ute och busat här medan vi var handla. Ja. Gick det bra då? Ja, Olivia frös sina fingrar. Ja, men riktigt bra. Ja. Jag springer upp och tejpar klart. Gör det. Sådär Mickis, då har vi fått ut det. Ja, riktigt bra jobbat. Det var ju träningspass. Ja. Nu kan man förklara lite mer hur vi har tänkt här med baksidan. Så här där vi står, här kommer det vara liksom på andra våningen som vi ska gå ut på baksidan. Så här kommer fyllnadsmassor liksom upp högt. Och så ska det möta i nivå här borta. Så att vi har liksom hela altandäcket på mycket planare yta. Det kommer fortfarande vara en viss nivåskillnad. Men det är tanken att vi ska få till den här sköna plana ytan här uppe. Nästan i höjd med det huset.
Så att vi får någon yta på det här. För det är en väldigt liten tomt. Ni ser ju hur stort det täcker här nere. Hela huset. Men jag tycker så här spontant när man får se så här, okej, det här är vårt hus. Då tycker jag så här, shit vad litet det känns. Ja, men så känner man alltid. Jag tycker det känns jättestort. Okay. När jag har sett andra liksom, så ser det mycket pluttigare ut. Ja. Det är en stor platta ska jag säga. Ja, men ändå, man kan ju, alltså jag får så här, okej, hur ska vi få plats med sovrummen, alltså allting så här på den här lilla platsen. Ja. Men kul att se det. Alltså jag tycker vi har en sjukt stor bakgård. Ja, visst är det nice. Jättestor. Alltså det är här vi kommer hänga. Ja, det är det vi vill. Så här, shit vad nice. Jag trodde inte så här. Det är ju det här vi har tänkt med att man måste göra på den här tomten liksom. Att du måste ändå skapa den ytan. Exakt. Men jag trodde inte att det skulle bli så här stort. Jag trodde ungefär att vårt hus skulle sluta där huset är. Ungefär. Så att jag trodde, så det här blev ju verkligen win för mig. Snyggt. Jag trodde du skulle vara besviken när du såg vad det var. Att det var för långt ner mot vägen. Nej, alltså vadå, vi kommer ju aldrig hänga på den sidan. Nej. Alltså där går vi bara in. Så jag har inga problem att bo nära en väg. Ja men precis. Men nice. Nu står jag i min garderob. Yay! Yay! Ja, bra jobbat. Ja, detsamma. Good Eller job. vad har vi gjort? Vi har mätt upp. Det är jättebra. Jag tror det. Det ska vara kul att se sen. Vi tar väl hit lantmätare som får mäta upp hyfsat innan bergsprängaren kommer. Ja, han kan inte utgå från det här. Nej. Nej. han kommer hit och tror att det är riktigt gjort. Vad hände? Sen har vi en till grej som vi ska ta. Vi filmar klart här och sen kommer vi ta det hemma. Men det är ju att vi har fått olika ritningar på köket. Vi måste ha hjälp av er. Vi måste ha hjälp av er. Så vi har ju då, ni har ju sett det här köket som... Hur lyxigt är det inte att vi har dem, er alla hemma som kan bestämma åt oss? Men då har vi ju det köket där vi hade placerat det sist. Ja. I mitten. Och sen kommer vi ha på 2 olika andra sätt. Så om ni hänger med så kommer ni få se det snart. Ja. Så... Vilken cliffhanger. Exakt. Galen cliffhanger. Cliffhanger. Vilken spänning. Ja. Han kommer bara hamma en högsta hugg. Ja. Sorry för det att det ibland blir lite ljud. Men liksom det är så här livet är för oss. Ja. Så är det. De är där. Och låter oss alltid veta att de är där. Här står jag där typ swimspot borde vara. Ja. Eller hur? Så då har du ändå ganska liksom många metros upp hit. Tänk det var roligt mycket när vi ska bygga altan tillsammans. Det kommer inte ske. Va? Jag kommer inte bygga en altan. Ja men då får du laga fika och god fika till oss samtidigt. Ska jag köpa fika till dig? Ja det var bra. Då brorsan, farsan, då får ni komma ner där. Då ska det byggas. Vi har fått hjälp av en trevlig granne här och kolla med drönare på olika våningsplanen liksom hur högt man kommer upp och hur sprang upp. Ja men hur högt man kommer upp och vilken utsikt det blir. Det blir ingen jätteutsikt här men ändå kul att se. Tjena Sebastian. Tjena. Nu jäklar. Yes. En trevlig granne här som hjälper till helt enkelt. Okej, här är då vi från framtiden när vi ser de här drönarbilderna. My God Mickis, vi gjorde en romb. Hur lyckas vi? Jag sa ju att det var snett. Jag trodde du menade snett från gatan. Nej, det var ju helt snett. Jag sa ju det. Ja, jag borde ha lyssnat på det, men jag trodde att du menade fel. Ja. Misskommunikation igen. Ja. Här ser ni i alla fall lite gött från... Det här borde vara... Ungefär, precis, köksnivån. Ja. Så det här kommer vi se när vi står liksom i köket eller vardagsrummet. Alltså vi måste ut och göra om det där. Varför det? Men så det blir rätt. Det här är pinsamt. Jaha, du menar... Nej, men... Romben. Ja, men det spelar ju ändå ingen roll. Sant. Lantmäteriet, nej. Det är inte de som ska komma och mäta upp det. Nej. Ja. Tillbaks till videon. Ja, det var jävligt snett. Ja. Förlåt för det. Det var ju för sig inte mitt fel, skulle jag säga. Bådas fel. Jag sa att det var snett, men du sa att det var lugnt.
Så att... Men, bättre lycka nästa gång. Är det så jäkla högt? Nej, kan huset vara så högt? Livia, ser du vad drönaren är? Ja. Där kommer vårt tak vara. På den höjden. Du såg var taket skulle vara, där den var först liksom. Jag såg. Högt hus. Ja, faktiskt. Ja. Får vi ha så högt hus? Ja. Tror det. Jag hoppas det. Ja. Hörru, tack Sebastian. Bra kört! Mikaela, Ja, nu åker vi hem. nu åker vi hem. Nu är alla Nej, trött. jag tar på nyckeln. I snön. Yay! Bra Mickis, riktigt snyggt. Här är Valle, nu åker vi hemåt. Ja! Nej, kom. Wow. Faggersson! Vem är Faggersson? Ja, det undrar jag med. Det är min häst. Låtsas All right. min häst. Jag som heter Faggersson. Jag kan visa Faggersson hemma. Okej. Ja, gör det. Det blir spännande. Det blir spännande. Stilla. Så, riktigt stabilt. Men det var ju kul. Bra att se liksom var huset ska stå någonstans, känner jag spontant. Ja, jag med. Var det som du hade tänkt dig? Nej, det var ju lite snedare än vad jag hade tänkt mig. Jag tyckte att det var lite mindre än vad jag hade tänkt mig. Men du tänker snedare mot vägen? Är det det Ja, du tänker? ja. Det känns inte som att det står liksom rakt på tomten. Det känns som att det står så här snett. Den följer ju tomten men den är inte stor. Ja, nej jag fattar. Ja. Den är inte... Tomten är så och vägen går så. Ja, Jag tyckte det såg svinstort ut. ja Huset. men det vi är tyckte så du. olika. Jag har haft en bild framför mig att det inte skulle se så stort ut. Nej. För jag har bara kikat på andra där de har anlagt plattan, liksom gjort plattan. Och då ser det jättelitet ut. Men det här ser stort ut. Ja. Och högt! Ja, det kommer bli högt. Svinhögt. Ja. Vi har ju inte sett bilderna från drönaren. Nej. Så vi vet ju inte om vi gjorde en kvadratisk yta där. Det tror jag inte att vi gjorde. Alltså det här blev ju... Det var inte lätt. Det var ju min uppgift. Och det var inte lätt. Det var inte lätt. Nej, men jag tyckte du var duktig. Jag säger ingenting. Men nej. jag var ju där och assisterade dig. Ja. Men det som är roligt att ta upp nu då. Ja, vi behöver er hjälp! Ja, igen. Vi kommer behöva det på alla viktiga beslut i det här huset. Vi kommer ju visa då, ska vi visa på en gång då? Ja. 3 olika bilder. Ni har ju sett köket som vi tror, alltså som vi har ritat nu liksom. Ni ska få göra 3 val helt enkelt. Så vi har originalskissen. Där vi har då köket i mitten och allting är mysigt och härligt. Och som min dröm har varit. Men Anderstam och ni har fått oss att tänka lite till. Och då har vi alternativ 2. Som är då att vi har köket mot balkongen. Och därmed kan vi få väldigt mycket mer ytor. Liksom, väldigt mycket mer förvaring för köket. Och det blir lite så här mer naturligt kanske att ha ett kök i ett hörn typ. Ja, fast det är det jag gillade med att ha det i mitten. För Ja, det är liksom nu är det inte vi. Det är inte vi som ska välja. Det är inte upp till oss längre. Nej, det är upp till tittarna. Nu lämnar vi över det här. Ni får bestämma. Ja, fast jag kan tycka så här. Jag hade ju en teori om, det var någon också som skrev att den väggen där jag ville ha en platsbyggd bokhylla, som typ ingen annan ville, tack för det. Där skulle man kunna ha alltså stängda skåp hela den vägen. Förstår du? Alltså att ha typ som skafferi eller kunna ställa kanske olika porslingrejer eller spel. Nej, det var ju tydligen inte något. Nej, det var ju så jag menade typ. Från början. Nej, du menar det är ett vitrinskåp? Nej, men inte det. Utan att du har ett skåp där du kan ställa in allt porslin. Och så kanske du har ändå så här, ett glasfönster i ett skåp. Liksom. Så inte ett klassiskt vitrinskåp som man ställer dit. Nej, men det trodde ju jag. Ja, vi är dåliga på att kommunicera helt enkelt. Det är ju tydligt. Så kan det vara. Alternativ 3 då är att vi har köket på andra sidan. Så det är egentligen alternativ 2 och 3 är bara vilket håll då. När du kommer upp för trappen ska du gå vänster till köket eller höger till köket. Jag säger ju hellre höger till köket, alltså mot altanen och baksidan. Så här, ska du gå ut med en kanna saft till ungarna så är det skönt att ha köket och så går du direkt ut till altanen. Ja, och jag tycker inte det. Alltså skulle vi välja någon... Då ska du konka över hela liksom. Ja, men det är ju inte så att det är världens största hus. Så det är ju inte jättelångt att gå. Alltså, va? Nej, jag tycker köket ska vara mot balkongen i så fall. Helst i mitten, men annars mot balkongen. Och då tänker du så att du fortfarande har ett stort fönster ut, utsikten. Ja, då att man fortfarande kan dra ut. Alltså precis, man tittar ut mot det hållet. Ja. Men ja, ni får jättegärna vara med och välja. Ja, det är kul hade varit att se. grymt. Och skriv gärna också varför ni hade valt, alltså varför ni väljer
ettan, tvåan, tre, så vi ändå kan ha liksom lite... Precis. Faktum är ju att det inte var så många som höll på att prata om just det här med det våningsplanet. Det mesta var faktiskt sovrumsplanet som folk hade både... Alltså det var många som tyckte att vi hade ritat jättebra. Ja, absolut. Ja, men 3 fröststycken. Nej, det var ett gäng. Så det var kul. Ja. Nej, det de tycker på sovrumsplanet är ju att det ska vara en till toa. En till toa. Den får inte jag till in i huvudet. Jag har inte varit inne i många hus där man har 3 stycken toaletter och känner att det är jätteviktigt. Nej, vi är ju inte riktigt där. Så jag tror att toan kommer vi skjuta i, för vi kommer kunna dela med barnen, och vill de prompt ha en egen toa så kan de gå upp en trappa. Ja. Så känner vi. Eller ner en trappa om vi kör en toalett i källaren. Sen var det väl att barnens rum var lite för små. Jag tycker inte det. Nej. Skit i dem, master bedroom är stort. Nej, men är det så att de skulle vilja liksom ha, större kanske inte blir, men bo lite i fred, då kan ju en av dem bo i kontoret. Ja, jag vet. Sen har ju vi en liten teori att man inte ska vara för mycket där man sover. Ja, det har vi alltid sagt. Ja, så även om de är tonåringar så ska de inte hänga för mycket inne på rummet. Nej, liksom. precis. Det är faktiskt sant. Ja. Det är du rätt i. Det är du som har sagt det. Ja, det är ju jag som har sagt det. Det är dina ord. Vad sjukt. Ja, men det är en jättebra grej. För det ska bort det här så att det är min idé liksom. Och sen så byta plats på tvättstugan och toaletten, och det tycker inte jag. Jag vill inte ha tvättstugan där, utan jag vill att vi ska kunna ha, det är ju det hela tanken också, sovrum, klädkammare och toalett. Det blir liksom, jag gillar det så. Tvättstugan får vara i mitten. Ja, men precis. Och idag så har man ju inte tvättmaskiner som låter jättemycket. Nej. Det finns ju tvättmaskiner som är liksom knäpptysta. Precis. Och det är tanken att vi ska ha dem. Så att det behöver man inte heller tänka på att det skulle låta in till barnen och så vidare. Nej. Så, det var väl det. Riktigt bra. Riktigt bra. Ja. Du är fortfarande arg på mig. Lite. Ja, det handlar om bråket. Jäkla stressigt idag. Ja, men ibland blir det stressigt. Ja. Jag försöker göra mitt bästa. Råkar i all stress ta för kort tejp. Borde ha tagit band istället. Nej, jag blev inte arg för det. Nej. Jag blev ju inte det. Ja. Nu ska vi stressa iväg. Så vi ses nästa vecka. Ha det gött, tycker jag. Hejdå. Det är bra om ni har det. Hej då! Hej då.